Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. Byggakustik, undertaksentreprenören. Karlstad BK fortsätter sin satsning om att ta sig upp till Division 1 även den här säsongen. Den 3 april presenterades ett nyförvärv i form av Per Eriksson, som närmast kommer från den norska klubben Kongsvinger. Men han har tidigare också spelat i Allsvenskan med bland annat Gais, IFK Göteborg och Kalmar FF. Ny tränare för säsongen är Lennart Kral Andersson, som var tränare i Säffle FF förra säsongen. Det bestämde du dig. Ja, det var väl någon gång under hösten här som det här dök upp här. Så att, jag tror att jag tillträdde, var det 1 november någonstans där? Ja, det var givet att det här kändes rätt. Ja, den här gången kunde man inte säga nej, för jag har haft förfrågan ifrån KBK många gånger tidigare. Men nu kändes det som att den här gången fick det bli så. Vad var det som vägde över då när du tittade på trupp eller? Ja, jag vet inte, men det är ju lite spännande klubb som har ambitioner, och jag kan ju historiken rätt så bra, så att det finns ju mycket historik här, och det känns som att det var läge att försöka göra någonting bra med denna klubben då. Det har ju försökt några år nu då, men kanske inte riktigt lyckats. Vad är det som säger att du ska lyckas? Ja, vi får se här. Nu har det ju varit en del rokader i spelartruppen. Jag tror att det är ett 10-tal spelare ut och lika många in här, och senaste nyförvärvet var ju här precis förut och innan fönstret stänger, Per Eriksson. Så att vi får se här, men vi jobbar hårt med gruppen och får en bra sammansvetsad och har tränat väldigt bra i vinter här. Så att jag tycker nog att vi har förberett oss bra för den här Division 2-serien. När du tittar på truppen då, vad säger du då? Ja, väl, vad ska jag säga, rätt så nöjd. Det är ju jag och Daniel Petersson som mer eller mindre har format den här, och den kanske är lite annat formad i år med lite mer lokal förankring, värmlänningar och Karlstadspelare då. Målagssidan, om vi börjar där. Den är samma då, det är ju Kristoffer Hedlund och Albin Handel här, så att det har vi inte gjort några förändringar där inte. Försvarssidan? Där är en del förändringar, bland annat Jadnert, han är ju en spelare som kan spela både ytterback och på mitten, men framförallt då Stenberg och Belander som kommer över där. Så det är väl det först och främst. Mittfält? Ja, vad har vi där? Bröderna Haidar har ju kommit in och Bastian Rojas Diaz, det är väl de först och främst där, så att det är ju också lite rotationer. Per Eriksson på väg in här då, kanske tar ett litet tag, men anfallssidan? Ja, där har vi ju 4 nya forwards då, med Per och Viktor Olsson, Linus Zetterström och Viktor Edvardsen. Så där har det hänt en hel del. Det känns som ni har ett bra bredd i trupp. Ja, det har vi. Det har vi absolut. Vi har väl nästan, kan jag säga, 2 spelare på varje plats. Så att, det ska nog inte ställa till att vi har för smal trupp, inte. Vinterträning, då har det fungerat? Den har fungerat väldigt bra. Nu har det varit en besvärlig vinter där med svåra förhållanden utomhus. Men vi har ju våran erdom, så vi har kunnat träna på här och har väl kört fram till nu 52 pass och 10 träningsmatcher. Så det har rullat på. Vad har du fått för något svar under träningsmatcherna? Ja, det är ju både och. Det har ju varit lite upp och ner här. Nu har vi spelat både hemma och borta här. Vi har mött tufft motstånd på bortaplan. Det är väl i alla fall 3 Division 1-lag och 1 Superettan-lag. Så att vi har ju fått väldigt bra svar offensivt. Sen har det väl varit en del insläpp bakåt som vi får jobba med, så att vi blir lite tätare då här. Det är försvarssidan som du mest ser att du putsar på? Ja, det är det väl här, men jag tror nog att vi löser det också. Sen är det klart att möter en så kvalificerad motstånd som den har gjort, så hamnar den i kanske lite andra situationer här. Men vi jobbar på och slipper på. Ganska nära premiär nu då. Det är ju runt hörnet här då. Har du 11 klar? Det har jag väl aldrig riktigt, men konturer i alla fall utavet, så är det väl. Sen gäller det ju att prestera för spelare varje vecka här, och ingen är ju given eller ingen är ju säker i en startelva, så är det ju. Spelare som Viktor Olsson känner ju Karlstad-publiken till sedan tidigare. Är det några nya som du ser som kommer att överraska?
Ja, vi har ju en del yngre spelare här, så att en som har överraskat stort där på försäsongen, det är ju våran egen här 17-åring Sulleman Surmati, så att det är ju skoj när en får fram sådana spelare, så att det är väl en i alla fall som har potential till det, men det viktigaste är ju kollektivet, laget, att det fungerar. Ser du favoriter då? Ja, det får väl andra peka ut oss. Vi ska faktiskt sätta målsättningen nu ikväll här, så att den är vi inte färdig med än. Nej, vi pratar för er. Det är ju så att det är alltid svårare att vinna en serien och till exempel länge kvar. Det kan nog så vara. Det är ju mycket som ska falla på plats. Det är mycket parametrar för att stå längst upp på en pall. Vad är det viktigaste nu då, som du ser för att vi ska hamna högt upp i tabellen? Ja, det är väl det med kollektivet och att gruppen fungerar ihop och att vi gör ett solidt jobb och ett lagarbete. Det är oftast där det sitter där. Får vi till det, då vet vi att det finns bra kvaliteter rent fotbollsmässigt i laget. Var tränad i hur många år som helst, Lennart Kral och Andersson, varför Kral? Ja, den frågan har jag fått många gånger, men den har nog hängt med sedan jag var väldigt liten. Ja, Per Eriksson, välkommen hem. Tack så mycket. Hur har diskussionerna gått här innan du bestämde dig för att komma hem igen? Vi har haft en dialog över en tid tillbaka och sådär. Sen så föll bitarna på plats här i helgen, så att det känns jättebra. Jättebra att vara här. Du har varit runt lite grann både i Sverige och Norge, Blåvitt bland annat, IFK Göteborg, Örebro och senast Kongsvinger i Norge. Vad har du utvecklat? Vad jag har utvecklat som fotbollsspelare? Eller? Ja, det är väl har det varit tempot kanske som man har fått anpassa sig när man har klivit upp lite i divisioner och såna här grejer. Så det är väl det tempot i allting man gör lite grann. Även tekniken och allting sånt såklart då. Men ja. Kraven är ju höga där också, men det ska vara här också. Ja, det är väl vart man än kommer. Men det är väl kraven på mig själv som är värst, håller på att säga. Så nej, men det blir bra. Har du en liten knäskada här när du är på väg här i en typ av rehabilitering här? Vad långt fram är du? Jag har ju fått förtalt att jag ska vänta i 10 månader innan jag liksom kör helt fullt då. Och det har gått 8 nu. Så sen är det ju min egen känsla, hur jag känner, om jag kan lita på knät som jag har gjort tidigare, så det kan det gå snabbare också, men jag är snart är fit for fight i alla fall. Du får snart känna på en boll igen. Ja, det har jag redan börjat med lite grann, så ja. Vad tänker du om KBK som lag då, och den här serien som ni ska spela i? Jag har ju följt dem lite på avstånd. Jag ska inte säga att jag har sett jättemånga matcher, men jag såg dem här mot forward och jag blev väldigt imponerad över det jag såg. Så att det känns, om vi kan spela på det sättet och även utvecklas mer, så ser det väldigt spännande ut tycker jag. Det kan bli serieseger, tror du? Det var du som sa det, men det hade ju varit trevligt. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. Byggakustik, undertaksentreprenören.